Vilken introduktion! Hej! Kul att vara här! Kul att se så många ansikten. Robert Rinde heter jag, jobbar som försäljningschef på Tripnet. Och vi har valt tema lättja idag. Inte för att vi vill att ni ska vara lättjefulla, utan för att vi ser att det finns en del lättja när det gäller IT-säkerhet, vilket jag tänker prata lite om idag. Tripnet jobbar med drift och infrastrukturtjänster och vi har ett fokus mot webbapplikationer och e-handelstjänster. Vi jobbar inte med utveckling, vi jobbar inte med konvertering, utan vi jobbar med de här lite tråkigare sakerna som ser till att allting fungerar och som är väldigt viktigt. Vi jobbar som sagt med en hel del e-handelsföretag och webbappgångsföretag. Jag tänkte prata lite kort om vår största e-handelskund som heter Elkjøp, Elgiganten här i Sverige. Vi driftar deras nordiska e-handelsportal och min kollega Göran var här för ett år sedan och pratade lite om hur vi jobbade med Prep for Peak inför Black Friday. Elkjøp, de omsätter 33 miljarder, de har 400 butiker. De har över 10 000 anställda och de ställer en hel del krav, vilket vi tycker är väldigt roligt såklart. Black Friday i höstas var väldigt spännande. Vi hade ett fantastiskt arbete tillsammans med dem och Elkjøp sålde för nästan 1 miljard på en dag. Inte bara e-handel utan butiker också, men en hygglig andel via webben. Vi hade 383 000 ordrar på en dag. Under de intensivaste timmarna så hade vi cirka 30 000 ordrar. Det blir ungefär 8,5 ordrar per sekund. Så det är ganska hårt tryck kan man säga och ganska höga krav på både tillgänglighet och säkerhet. Vad vi gör, varför kommer de till oss, en liten leverantör i Göteborg? Jo, det är för att vi inte bara jobbar med driftinfrastruktur, utan vi är nischade mot webb och har de kompetenserna och de tjänsterna som krävs för att få en kritisk webbapplikation att fungera. Och det brukar e-handeln oftast vara. Varför vi väljer att prata säkerhet idag, det är egentligen att vi ser att kraven ökar. Det händer mer saker i omvärlden, vi blir mer utsatta för attacker, det blir mer uppmärksammat i media. Säkerhet kommer högre upp på agendan hos våra kunder, förhoppningsvis ända upp i ledningsgruppen. Men det är fortfarande så att vi lägger mer pengar på att hantera säkerhetsincidenter i efterhand än vad vi lägger på att förebygga dem. Och det tycker jag är väldigt tråkigt. Det borde vara tvärtom. Vad vi ser också är ju att idag så kan man köpa IT-attack som tjänst. Det finns en massa hot där ute som inte fanns för några år sedan. Idag så kan man köpa en överbelastningsattack på nätet med sitt kreditkort. Det finns färdiga verktyg, det finns färdig information. Allting finns där ute för nästan vem som helst att köpa. Så att ribban för att kunna utföra en attack är mycket, mycket lägre idag än vad de var för ett tag sedan. Vi ser också att IT-attacker är en affärsmodell mer idag än vad det var för ett antal år sedan. Det finns pengar att tjäna. Brottslingarna flyttar ut på internet mer och mer. Det är ett business case och attackera andras verksamheter. Man kan göra det på många sätt. Gentemot e-handlare så kan det till exempel vara att skapa otillgänglighet. Vi kanske överbelastar en e-handelskåp och ser till att den inte fungerar när det är som allra viktigast. Till exempel under Black Friday. Omsätter man 1 miljard så vill man inte att sajten går ner. Det är ganska dåligt för affärerna. Man kan komma över information, själva information. Det kan vara kreditkort, det kan vara personuppgifter, det kan vara annan information som är väsentlig. Man kan radera information och man kan låsa information. Jag vet inte om ni läste det i media för några veckor sedan, men det var en ganska stor attack där man krypterar företagsinformation och sedan så säljer man en kod för att låsa upp den igen. Och så får man betala. Jätteenkelt, jättestor spridning, mycket pengar att tjäna. Det är den världen vi lever i och det är det vi måste förhålla oss till. Och lite min mission här idag, det är att ni som e-handlare ska ha med säkerhetstänket i ert arbete hela tiden. I år så har vi också lite nya regelverk som diskuteras väldigt mycket. Det finns olika regelverk, jag kommer fokusera på ett och det är GDPR. Ni känner säkert till GDPR allihop, den nya EU-förordningen som kommer ersätta personuppgiftslagen i Sverige och som ställer helt nya krav på oss som jobbar med hantering av personuppgifter. Vi kommer behöva ha koll på att vi har samtycke från våra kunder. Vi kommer behöva veta vad vi sparar för information, varför vi gör det och var vi sparar den. Vi behöver veta att vi kan spara den på ett säkert sätt. Vi behöver hitta den, vi behöver kunna radera den. Vi behöver veta vilka leverantörer som vi använder oss av och vilka som hanterar informationen och vad vi har för avtal med den. Vilka avtal har vi med våra kunder? Hur ska vi informera vid en incident? Det finns jättemycket att tänka på här. Alla ni sitter säkert med det här idag redan. Men det ställer också höga krav på IT-säkerheten med tanke på att risken för viten är så mycket större än den har varit tidigare. Alltså det kostar mer att inte vara compliant med GDPR än det gjorde med PUL. Så måste man ha koll på de här bitarna. Vi ser också att det är svårt att hänga med. Många av våra kunder har IT-avdelningar som har väldigt många uppgifter i verksamheten. Man ska stötta internt med arbetsplatser, redskap, verktyg, fungerande nätverk, allt vad det kan vara. Man ska innovera, man ska spara pengar, man ska leverera fler tjänster, man ska ligga nära verksamheten och utveckla den och ge dem vad de behöver. Och samtidigt så ska man ha resurser då att hänga med och hålla koll på IT-säkerheten. Och det här är en jätteutmaning och det ser vi hos jättemånga av våra kunder också att man fixar inte det här och speciellt när vi kommer till webbsystem så är det en annan kunskapsnivå som krävs för att göra det på ett bra sätt och där är man ofta inte. Vi pratade med en kund om att utföra lite säkerhetstester som vi kan göra tillsammans med dem. Men de hade gjort penetrationstest på sin e-handel. De tyckte att de hade gjort ett jättebra säkerhetsarbete, det hade varit bra. Och sen frågade vi när de gjorde det senast. Och det visade sig att det var 1,5 år sedan. Jag kan meddela att på 1,5 år så hinner jag ändra ganska mycket inom säkerhet och nya hot som kommer fram. Säkerhet är ett dagligt arbete, det är någonting vi måste jobba med hela tiden. Vi måste hålla oss uppdaterade, vi måste göra tester, vi måste göra analyser. Vi måste vara up to date, vi måste ha kunskapen som krävs. Och det är en jätteutmaning för interna IT-avdelningen och även för vissa leverantörer att hålla den nivån som behövs då. Och det vi försöker göra det är ju eftersom vi är nischade mot kunder som jobbar mycket inom webb i handel att samla erfarenheter som vi kan använda till alla våra kunder. Vi ser vad som händer, någon blir attackerad, hur gick det till, hur kan vi skydda oss mot det i framtiden, hur kan vi etablera det hos alla andra kunder för att skydda dem och sen försöka ta ett ständigt utvecklingsarbete och ständig förbättring i detta. Vi jobbar också mycket med rådgivning kring säkerheten. En annan... Vi tänkte att vi skulle testa er lite för att se hur bra ni var på säkerhet. Och det kan man göra på väldigt många olika nivåer. Men någonting som de allra flesta använder sig av idag är ju HTTPS, eller gröna rutan ni vet i browsern som säger att man är säker. Det är inte riktigt alltid sant faktiskt. För att få HTTPS så använder man SSL-certifikat och SSL-certifikat är lite knepiga att använda sig av på rätt sätt. Man måste installera dem, konfigurera dem och göra rätt för att det faktiskt ska bli säkert. I vissa fall kan det vara så illa att man har värre säkerhet om man har installerat det fel faktiskt, hur osannolikt det än kan låta. Så vi gjorde en liten test. Vi tittade på deltagarlistan här idag. Och för att se lite hur den ligger till. Så vi gjorde stickprov från 82 sajter av er i publiken. Och vi såg anmärkningsvärt nog att 30% av dem använder inte SSL överhuvudtaget. Det är i och för sig inte e-handelssajter, men idag så är det mer eller mindre praxis att köra HTTPS på allt. Det finns många fördelar med det. 50% hade okej eller bra säkerhet. Superbra. Och 20% hade dålig säkerhet. Och det här är ju ett minitest som vi gör på en liten detalj egentligen. Men det är ändå intressant att se att en sån basal grej som är superenkel att testa, som inte kostar någonting och som är ändå väldigt viktig, har 20% inte gjort den hemläxan. Och det säger en del om hur svårt det här är. Det finns väldigt, väldigt många delar att hålla koll på. Det finns väldigt mycket kunskap man måste ha för att göra det här på rätt sätt. Så mitt budskap idag är väl egentligen att ha med er lite säkerhetsarbetet när ni tittar framåt på nya lösningar. Glöm inte bort det. Lägg det inte i knät på IT-avdelningen enbart. Och gör ni det, så se till att ni har kravställt på rätt sätt och att de får resurser att hantera det. För annars så blir det väldigt, väldigt svårt att göra det på rätt sätt. Och givetvis använder er av leverantörer som har koll på de här bitarna. Och med det så var jag klar för idag. Tack.